Hej! Välkomna! Julkalender 2017 med Pjadi. Idag ska jag avslöja vem som har vunnit den här julkalenderutmaningstävlingen. Det är en person som har gjort några videos. Det är inte så jättemånga som har gjort videos. Tyvärr. Men i alla fall, det är en person som har gjort minst två av dem som han har lagt upp på Instagram. Han heter Liam, heter han. Så, jag kommer kontakta honom. Han kommer att vinna presentkort på Jump. Några, typ två eller tre hopp. Nej, vänta lite nu. Det är tre hopp som han kommer att vinna. Så, då vet ni om det. God jul på er, eller förresten, julen är redan slut. God fortsättning och gott nytt år på er. Hej då.